Hejsan och välkomna tillbaka till Minecraft Let's Play på DDG. Hej! Så som ni har längtat. Oj, oj, oj. Ja, men vi ska säga att det kommer kanske inte hålla länge. Nej, vi får se. Vi kör på och så tröttnar vi så slutar vi. Ja, exakt. För nu har vi hoppat ut. Vi har slängt av oss alla grejer. Ja, alltihopa. Så körde vi en slash kill här. Så vi har inga levlar, ingenting. Nej, precis. Så vi har kommit ut till... Och sen teleporterar vi iväg långt ut av satan här. 10 000 kommer till. Precis, så det här var helt nytt. Ja, precis. Så det första vi ska göra nu, det är väl att typ göra en båt och försöka komma iväg. Eller ska du hålla på och gräva lite där? Ja, jag fixar lite verktyg. Ja, jag såg några får där borta. Jag tänkte man kunde göra säng. Säng. För dör vi så kommer vi tillbaka till spån. Nej, eller jag kommer tillbaka till djungeln, det gör jag, och du kommer till spån. Just det vill vi inte göra, nej. Nej, så sängar är nog prio här, ja, tror jag. Ja, jag ska också fixa lite worktygs. Vi har ju kapat av den här världen flera gånger bara för att den blir för stor för typ ladda upp på realmen och sådana där saker, så att här borta är i, har vi aldrig varit. Nej, precis. Vi har kanske varit här innan på de här koordinaterna, men det är ju borttaget. Mm. Så folk säger att ja, men ni gick där i avsnitt någonting. För det, men det gjorde vi inte. För det vi har på våran Let's Play-värld som ni laddar ner, det är liksom, det är egentligen en ö. Ja. Sen är det vatten runt den kontinenten. Precis. Och nu börjar jag få dåligt med mat här. Jag går och killar lite får då. Ja, killar dem under näsan. Precis. Ska jag slå upp en... Jag ska åka båt över. Slipper man slösa massa mat. Tog jag din pickaxe så ska jag laga min istället. Ah! Så, och båtarna går ju inte sönder längre på de här gröna. Nej, precis. Och det var massor med får här. Nej, då går vi inte sönder alls av någonting. Ah, in i väggen kanske. Nej. Nej! De gör inte det. Det var som fasen! Jag körde full rulla, det gick så bra så. Full roll! Full roll! Du dödade alla fåren här. Ja, vi ska ju inte vara här så. Nej, för det här verkar ju bara vara... När vi TP-ade så kom vi ut mitt ute i... Nej, inte mitt ute, en liten bit ute i sjön här, så att vi simmade in hit. Yes! Men det här berkar. Det här berkar bara vad öar. Berkar, ja. Ja. Vi får se vart det här bär hän, för att vi kan inte lova att det blir en längre serie av det. Nej, nej, så ni vet det redan från början så att alla blir arga sen om det bara blir 3 avsnitt. Ja. Eller det här. Eller det här, det får vi se. Vi vet ju ingenting. Det kan bli 700. Skulle vi ha några restriktioner så vi fick inte bygga hus? Eller ska vi... Nej, nej, precis. Vi pratade lite om det innan här. Jag tycker att om man inte bygger väggar... Ja. Då är man aldrig riktigt säker och liksom kister och sånt kan bli uppsprängda. Och... Just det. Åkte du iväg någonstans? Ja, bara till grannkommun. Så det var inte så långt. Till grannkommun... För där? Där är brudarna, ja. Ja, jag hittar svamp här på tal om. Så det tar jag. Krock, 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 krock. Vi kan göra lite soppa. Jag älskar de nya båtarna, de är så fina. Ja, och snabba. Ja, här är vi får! Jag har 13-16 ull. 13-16, det är ju mer än 2. Det är jättemycket, 13-16. Det är en siffra som inte många vet om. Men det, så är det. Ja, nu tar jag lite kyckling här också. Ja. Och sen tar vi får. Min båt, där är båten. Ska se om jag kan hitta dig också någonstans. Folk säger att yxan är bättre än svärdet, men det håller jag absolut inte med om. De säger att den är bättre, men det är inte det de menar. De menar att den är starkare. Exakt, den är starkare, men den är mycket sämre att slåss med. Uja, för starkare och bättre är inte samma sak. Det var bra att du tog upp det, för att det fick jag ett par hundra kommentarer på. Nej, att menar yxan, du verkligen att det? Att yxan är mycket bättre, men den är inte bättre. Den är starkare, men inte bättre. Ja, det kunde jag aldrig tänka mig att de hade någonting och sånt att säga till om. Det bara, och nu ska man läsa kommentarerna. Bara, yxan är bättre, yxan är bättre, yxan är bättre. Nej, det är inte alls det. Så får man skriva en sån här bra svar och bara copy-pasta till alla. Ja, jag brukar skita i det då i så fall. Nej, jag brukar faktiskt copy-pasta ett universalt svar. Ja, jag blir så dålig i huvudet när jag håller på så. Ja, man blir lite ledsen blir man faktiskt. Vart är du? Jag hoppade ner till grannkommun och sen är ner under marken hittar kol här och järn. Aha! Så jag ska snart göra mat till mig själv här, tänkte jag. Ja, jag åt lite svampsoppa. Hej! Och sen har jag tre beef och 22 mutton. Ja, vad kan man hitta på i Minecraft nu för tiden egentligen? Jag vet faktiskt inte vad man kan hitta på. Jag skulle vilja göra en väg med is till båtarna. Det är bara för att det går så äckligt fort. En väg med is till båtarna. Ja,
precis. Åker man båt på isen. Jaha. Om de inte har patchade, men det tror jag inte. Som en bil? Ja, det går att drifta. Måste jag testa? Det går så här, alltså det går vidrigt det ju, fort gör det. Det finns ingen is här i och för sig, men... Nej, du, det finns en sån här... En hö! Det var inandning. Det är lungorna fyllda. Det är... vad heter det? Så här, Roof Forest här. Aha! Och för de som inte var med... Nu rör jag två grisar i båten. för de som inte var med vid sista avsnittet eller kanske inte kommer ihåg, så är, kör vi Amplified. Just det! Så att jag ser någonting som... Som är jättestort här och så är det vattenfall ifrån det och det ser coolt ut. Men nu ska vi se vart du är. Ja, det ska vi ta reda på. Jag är på 1200 000. 1200 000? 1200 000! 1200 000 och lite till. Är det gadd va? 500 000 och lite till. Det, ja, faktiskt inte någonting. Nej, 12 000 sa du. Nej, 10 200. Jag sa nog annat tror jag, men 10 200. Okej. Okay. Så 10 200 och sen på Z då? 1000. 10 000. Eller mer tid. Vänta. Det går inte. 10, 20 och så, okej. Okay. Ja, men då hänger jag med hela biffen. Det var svårt att säga det där. Det var alldeles för mycket nollor. Nu ser jag lite sand här, ja. Mm. Ja, jag är fortfarande i swampen. Ja, precis. Det är swamp och så lite sand. Mm-hmm. Men nu är jag ungefär där. Okej. Okay. Är det någon jag ser här? Nej. Toftis! Ja! Hör du mig? Jag vill ha in-game chatt här, i voice chatt. Ja, precis här som går på avstånd. Ja. Som det är i Ark. Precis. Det hade varit skitroligt. Och Rust. Ja just det, den här också så jag. Mm. Jag yes. Med min lilla båten. Det är riktigt. För nu är jag på 10 200 och i och för sig på 10 100. Jaha, då är du 100 block fel. Exakt, då ska jag hitåt. Annars var det rätt. Ja, jag vet. Men fel. Hatar när jag har rätt men fel. Ja, det är den värsta känslan. Är du här nu då? Ja, här. Hallå. Ser du mig? Nej. Nej. För nu är jag där. Där ser du! Ser du mig? Du är grå! Ja. Jag såg en gubbe idag. Som skulle kunna ha varit min Minecraft-gubbe. Nice. Det var jätteroligt. Han hade grå kavaj och grå hatt på sig. Han tog av sig sin grå kavaj. Där är du. Hej, hej. Ja, du har ingen båt. Jag har den i handen. Ah, häråt. Vänta nu, det är jättebuggar. Du står på land och åker iväg med båten. Jaha, nu, det var en remote-båt. Ah. Nu kommer jag, ta kycklingen. Nej, det är natt, det blir natt. Hoppa i då, kycklingen! Jag tänkte att jag skulle skynda mig över här till land och sova. Eller göra det här är superberg! Visst är det coolt? Hit ska vi vara! Jäklar, vad coolt det var under där. Där under vill jag vara. Ser du hålet där? Nej. Follow me. Ja. Det här var vidrigt häftigt. Det här var ett hål. Det ser jättekult ut. Och här är en perfekt trappa, pappa. Ja. Det här var ju som gjort för att gå upp här. Här var assom. Nu har ju inte jag några facklor. Jag har! Du har inte spånat någonting här som tur är än. Ah, jo, det hade du visst. Det var bara jag som inte såg dem. Akta dig för creepers här. Ja, jag ser inte så mycket. Nej. Ixan är bättre än med Ixan! Spamma inte när du slår! Vad man visste! Man får göra hur man vill! Ja, fast det går inte så bra. Men du är så arg på. Det blir sängar! Ja! Bara sängar! Och Skelettus Erectus! Oj, oj, oj! Skelettus? Ja. Av någon anledning så tänkte jag på Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Erectus! När du sa Skelettus. Jag har inte en aning om varför. Nu kommer Skelettus! Ja, nu dör jag nästan! Nej! Inte! Jag har ett hjärta, jag har inte sovit!
Jag har ett hjärta och jag är hungrig. Hur hungrig är det här, jag vet inte. Vi kan sova på ön här borta. Vi kan göra sängar igen. Jag kanske har så det räcker till oss båda. Jag har. Så det räcker. Fan! Jäklar vilket action det blev. Jag skulle behöva äta. Ja, jag hade soppa kvar. Åh. Nu åker livet upp här igen. Så där, nu sover vi. Jag gör en till då. Ja, jag ska ta och grilla lite här ändå på G. Ja. Då får vi ha en liten utpost här då. Mm. Du sover med ögonen öppna. Ja, ja just det. Vad äckligt. Det var vidrigt faktiskt. då så gör jag också en liten ugn då. För mat behöver vi ju en hel del av. Det går åt så jäkla mycket mat i det här. Vi kör ju hard så vi förlorar hela tiden. Ja, men i 1.9 så går ju maten ner så fort man blir lite skadad. Så ja, okej. Mm, mm, blir man hungrig där. Mm. Har vi några djur här som vi kan föda upp då? Ja, jag ser får där, till höger om glipan. Föröver! Där på bergssidan, det är jätter. Är det? Till höger om hålet. Jaha. Ser du inte dem? Nej. På sidan av ja, berget. Ja, man måste stå här framme, då såg jag. De försvann dem. De försvann här bak. Nej. Det här försvann de för mig. Nu försvann den sista. Men vad har du? Jag kör ju på 9 sjunkar. Ja, det tror jag inte spelar någon roll. För de har så här typ... Ja, nu kommer jag inte ihåg vad det är för siffra. Men typ så här 128 block och sen ser man dem inte. Okej, okay, ja. Så var det inte här i alla fall. Weird! 200 så, weirdar. Det är det enda jag ser. Och lite till. Och lite till. Så där, nu har jag mat som räcker i åratal. Nej, lite grann i alla fall. Nu tänkte jag ta bort den här. Så. Ja. Men... hämtade du lite järn? Fick du någon järn? Det fick jag. Tänkte om du skulle göra ett svärd kanske och döda de där grejerna där under så man kan lysa upp där. Det skulle man kunna göra. Ta två järn här då och så lägger vi i wooden pickaxe. Oh. Har du ett par pinnar du kan jag fackla dem? Trevligt. Behöver. Oh. Behöver du facklar? Ja. Ja, ta lite här då. Åh, mumma. Och, vi kan lysa upp där borta så inte... För jag vill gärna vara där. Det ser coolt ut härifrån. Ja! Då får man bygga någon liten sån här... Ja, någonting här som man kan stå här och titta bort dit och se vad coolt det är. Precis! Jag tror inte det... Åh, kolla där då! Kolla där! Kolla in i berget där. Det var ett till hål, ja! Ja! Det måste vi åka in i. Var det? Där är... Mot båten! Det där måste jag kolla. Det är säkert bara lite mörkt där. Så här buggbelysning och så är det ingenting. Fast det såg ut som att vara typ en grotta. Det gjorde faktiskt det. Ska, här, hoppa in. Och skepp! Nej, då. Nej, nu. Gå! Ska jag sitta och lukta på din svettiga nackkrag här? Lukta ost. Ja, det gör du. Från gårdagens video! Precis! Åt vi ost. Nu ser jag. Åh, vad coolt! Det var skitfränt! Kolla uppåt. Jag ser inte. Jag måste se första person. Åh, coolt! Häftigt! Häftigt, ja! Ja! Det här var fan coolt! Det här vill jag göra någonting med. Ja, vi fick inte bygga hus, men fick ju bygga golv. Ja, golv får vi bygga. Och tak. Men inte väggar. Fan också! Det blir så här carport. Ja. Men då kan man köra... mur och sen tak. Ja, så här staket tänker du då? Så här så de inte kan komma in? Ja, av kobber tänker jag. Är inte det lite fuskigt då? Törs man ta sängen nu? Nej, det får fan stå kvar där. Ja, låt den stå kvar. Jag har bara två vull, men... Ja, men jag har satt ut sängen där borta. Ja, men se så trevligt! Du kan väl sova där, kör. Kan vi åka upp? Det kan vi väl? Ja, det borde vi kunna. Nej, kunde vi inte. Drunknar du! Nej! Aha! Den fastnar. Du flög ut. Den fastnade i botten. Jag trodde man skulle kunna åka upp där. Ja, det vore logiskt. Jag åkte ner istället. Vart är båten? Den är där. Ah, släpp mig! Så, jag buggade. Okej. Okay. Ska vi se här då om jag kan slå ihjäl någon kripor. Ja, jag kommer här med facklor. Mm. Vi skulle behöva göra lite mer tror jag. Yes, borde... lysa upp här så... Det är väldigt mörkt här under. Men nu när det är upplyst här så är det ganska lugnt. Ja. Oh. How?
parkoura lite här så de inte spånar här uppe någonstans. Fint det var här. Jag vet att de vill det, men de får inte. Nu kommer vi upp här då. Så här. Här. Här uppe ska vi, ja, precis. Ja, här är det. Någon... Coolt! Det är så här, ett så här, ja, nästan perfekt. Det är perfekt, men det är hål i det. Ja, precis. Men det går väl att fixa. Det kan man fixa. Här hittar jag kol, det ska jag faktiskt ta här. Där kan jag fackla. Där, så där. Ja, det blir fint. Lagar du nu? Ja, jag tog bort lite. Jaha. Nej, bebis! Bebis, sa jag! Om man tar så sjukt mycket skada. Men hörru, då dör jag ju, bebis, jävel! Gör du det? Nej, nu är det bra. Spamslå med svärde. Det är till bebis där nere. Det är svärdet är starkast i 1.9. Ja. Är det. Kå! Känner jag hat-kommentaren här. Det är inte alls starkast! Ragear. Ja, det kommer de göra. Ragear sönder! Bara stora bokstäver. Ja, och caps. Ja. Så, det var lite cool här. Ska vi bestämma vem som ska ta vad? I materialväg. Nej, men det är vem som ska ta vilket hål, eller ska vi bo i samma hål? Du ska bo i ett hål? Ska inte du bo i det där hålet där på berget? Nu... Nej. Det som vi åkte båt till nu. Jaha, nej. Nej, okej. Jag tänkte vi skulle bo här under. Ja, då bor vi där under, det blir skitbra. Det här... Ja, men det här är väl coolt? Ja, det blir skitbra. Jag skulle vilja sätta lite mer facklor runt här i kring bara. Yes! Typ... På såna här ställen, för det räcker med att det är ett mörkt block och så är det ju... Så är det ju kört. Jag ska ta bort den här pelan här. Den där gravelgrejen. Ja, så det är sten. Sten. Jaha, där är du, ja! Ja, det där trädet skulle behöva bort också, det skymmer utsikten. Ja, jag tar den här rackaren. Ja, då får vi trä också. Ja, det bästa trä, det finaste. Mm. Mest exklusiva man kan tänka sig. Ja, det är sånt där man använder om man ska vara fin i stjärten. Precis. Och vill man vara ful i stjärten, då tar man djungelträ. Mm. Det ska ni veta. Nu säger jag till era... Djungel är... Dagens. Nej, nu tänkte jag på... Nu tänkte jag på birch. Men ja, precis. Djungel är såhär orange, äckligt. Ja, det är riktigt fult. Vad är det här då? Här var... Nej, det var ingenting. Ja, men vi hittar ganska bra plats här, tycker jag. Jag tror att det vart rätt bra direkt. Jag skulle nog behöva hjälp med det här trädet, för det är fan ganska mycket trä på ett... Ajaj, kapten! Ajaj! Betyder det ja? Eller betyder det bara ja? Det är väl såhär... Kampord som att skrika KAMPAJ! Nej, det är ju i och för sig kampaj ju skål. Men... Ja, det var ju inte riktigt samma. Nej. Attackord tänkte jag. Ah, så... Haja! KAMPAJ! Skål! Och sen... Arr. Ja. Om man är pirat. Det är också ett kampord. Ja, det var jättefina träd här. Men de var fula, men de var fina. Vad har vi för biom här ute? Det är typ en slätt, va? Aj! Det är en swamp. Och är det här plains? Det är plains. Jag tror vi är på en ö. Men det är som vanligt när man hittar så här grejer utanför. Det blir bara små öar. Ja, men en ganska stor. Om du inte är connectat där borta. Jo, men här är det någonting, va? Ja, det där ser ut som en sån här tight mörk skog. Det är bara att det tar sån jäkla tid att ladda världen när det är amplified. Men... Kolla här då. Flygande öar. For show! Är det flygande öar? Jag tror det. Ska vi gå lite närmare ifall det inte har laddats in helt? Ja. Men jag tror att det är det. Tänk om ju vattenfall upp dit. Ja, det är ett vattenfall där borta. Ska vi hoppa upp i det? Ja, det måste vi göra. Nej. Höja! Hittar vi? Jo, men vi hittar tillbaka sen, va? Ja, det är bara rakt bak. Ja. Precis. Ja, sa flickan. Det är bara rakt bak. Ja. Ja, men där måste vi upp. Då kanske vi får en bra utsikt också. Ja. Har du minnas fötter på sånt? Det är fan... Det var trevligt. Flygande öar! Vad lång den var. Det sa också och flickan. Där är öken, eller också en jättestor strand. Och det är ett hål i öknen! Ser du pelan? Ja, där ja! Vad konstigt. Ja. Vad oväntat.
Kan vi hitta ökentempel där kanske? Om det inte är en strand, för jag ser lite gräs där. Jaha. För det, så det kan vara en strand. Oj, där var du och knuffar ner mig! Vart går vi nu då? Får hugga oss upp här. Jag slår ner dig. Nej då! Jag ska hugga sönder hela mamma. Jag ska hugga hela sönder tills jag dör. För nu har jag ingen luft längre. Kom igen då! Hugg sönder skiten av det! Oh. Där! Och där! Är du uppe? Ja, jag är jämte dig. Jaha. Så. Nu! Jag gick jämte vattnet istället. Jaha. Ja, I see. Ja. Jaha. Du trodde du skulle en pelare. Ja, det trodde jag med. Ja. Och sen var du där. Ja, jag tänkte jag. Och då blev det ingen pelare. Gå samma väg till mötes. Så. Håller du i en spade? Ja, det, nu ser jag den. Okej, jag såg den. Fan, blir natt igen? Ja. Det här var ju inte bra. Vi ska ta med oss sängar. När vi är så långt ifrån sängarna, ja. Jag kan. Vi har får nere. Jag kan göra två sängar till. Jag har ull till då. Jag har två. Jag fick rätt mycket ull förut. Ja, men då kör vi. Då kör vi sängar här uppe då. Fan, vad får det vara här? Ja! Det är ju massor. Ja, då sover vi här uppe då. Ja. Jag har... Oh, men jag har trä. Ja. I got wood. Jag hade en sån också. Ja. Så sen lite tre. Här ska vi göra liksom... Vad kort dagen var. Broar upp till de andra öarna. Ja, precis. Jaha, ja men godnatt då! Ja, säg goddag då! Zooma armen upp i luften igen. Ja. Så där, så jag brukar vakna och behöva göra så när armarna somnar. Ja. Jag tycker det är otrevligt. Men du såg du i det båda? Ja. Då brukar det bli. Jag försökte klara ut vad du menar. Ja, det vet inte riktigt. Kolla här, kolla vad jag... Var kommer vi ifrån? Ditåt. Var det däråt vi kommer ifrån? Ja. Yeah. Kolla här då, vad jag ska göra. Jag tror det i alla fall. Var fan kom vi ifrån? Jo, men där är den där. Jo, vi kom därifrån. Gjorde vi? Om vi springer hit bort, då borde vi se typ sängar. Nej. Vad fan? Men... Jo, men vi kanske kom därifrån. Jo, det gjorde vi. Kolla här då. Let's of this! Jaha, vad nu blev det? Ja. Ich will also. Coolt va? Kom med min bruna bajsbåt. Ja, jag trodde man skulle komma mycket längre. Men det, jag, typ ner till vattnet, men det gjorde man visst inte. Tjo! Fult. Jag vet inte om man måste hoppa ur förresten. Nej, det måste man inte. Man måste inte hoppa ur. Var det här vi kom ifrån? Jag vet inte. Jo, men det är träden där. Ja, kanske. Ska se. Jag hoppar upp här och tittar. Ja. Jag har ju alla grejer på mig så vi kan ju börja om på ett annat ställe. Ja. Jag har ju också allting på mig. Jo, men här ser jag facklor. Ja, ah, okej. Okay. Måste jag bara hämta båten. Okej, okay. Jag kan ju är så långt borta. Den är ända här nere i det blöta, blåa. Åh, oh, det är så kallas vatten. Mm, brunan. Nej, vatten. Va? Ja, nu vart du snopen. Där uppe också så här coolt som man kan bygga. Det är typ en, det går ut som en liten... Platå ja. Mm. Och så är det tak ovanför. Du menar till vänster om solen där? Var? Nej, det är nedanför till höger om solen. Ja, där! Ja, ja, ja. Över den där flygande lilla pinnen där. Låter den när jag slår? Nej. Nej, inte för mig. Men var det du slog mig nyss som du lät från? Där! Här! Det låter nu. Jag är mätt och håller in högerklicken. Ah! Ja, jäklar hur det låter. Inte för mig. Ja, men precis. Då... Ja. Snyggt. Nej, men det ser ut som det är den flygande ö där med. Ja. Där precis under solen nu. Ja, fast det är här rakt ovanför oss jag tänkte på. Ja, precis. Jo, men den förstod jag. Ja, menar du den här lilla... Lilla platån. Den som är under taket. Ja.
Ah! Där uppe kan man också bo. Trodde du mina taket? Men ska vi göra så att vi... vi stoppar för idag. Ja, precis. Det skulle vi faktiskt kunna göra. Det lät som en mycket bra idé där. Så får vi se. Sen får vi se vad vi gör nästa gång. Ja, om det blir någon nästa gång. Det vet vi inte. Ja, jag har inte bestämt. Skriv i kommentarerna. Ska det bli nästa gång? Ja, vi får se på visningarna. Vår Terra Restore-serie fick ju 6600 visningar. På visningarna visar väldigt bra om folk tycker om det eller inte, även om det är ingen som skriver någonting. Så om ni frågar oss, varför har ni slutat med det här? Då är det antingen för att det fick dåliga visningar eller för att vi tröttnade. Ja, för får man dåliga visningar, då vet man folk vill inte se det. Även om det är så här 10 personer som skriver, åh vad roligt. Så ser man ändå att folk vill inte se det. Ja, precis. Det syns jättetydligt. Ja, oj. Så därför får man quitta vissa saker. Men ge den här videon en jättestor tumme upp i alla fall, så kommer vi ses imorgon. Vad kör vi då? Scrap Mechanic? Då är det Scrap Mechanic, absolut är det så. Ja, det var bara det. Jajamän! Bye! Hejdå! Vi har haft så roligt.